Då tänkte jag att jag skulle jiddra lite matte igen och den här gången är fokus på matte 5 och mängdlärarbegreppen. Jag har ju valt att splitta mängdlära, precis som boken har gjort för övrigt, i flera delar, i mitt fall två stycken. Så det lär ju också bli en video för den andra biten. Men den här första, här ska handla om begreppen som ingår i mängdlära. Mängdlära är ju en ganska omtvistad del, kan man säga, av svensk skola. Då man på 70-talet tänkte att det här skulle vara en lösning på att många grundskoleelever tyckte att matte var väldigt svårt och abstrakt. Så därför införde man detta redan på lågstadiet, vilket man sedan några år senare tog bort från lågstadiet eftersom det visade sig att matteresultaten inte förbättrades därefter. Jag ska väl inte uttrycka mig allt för tydligt om min egen uppfattning om mängdlära, men den lär väl klarna ändå, tänker jag. Men här ska vi försöka reda ut vad mängdlära egentligen innebär. Och för att göra det så behöver man ju utgå från begreppet mängd. Mängd är ett ganska flummigt begrepp. Men man kan se det som att det är någon slags samling, någon slags behållare, någon slags låda, någon slags sätt att gruppera saker. Och de sakerna kallas på mattespråk för element. Och det är klart, om man ska förklara en mängd som att den består av element, så känns det väl ganska rimligt att man också visar vad sjutton är ett element. Ja, element är nästan lättare att säga vad det inte är än vad det är. För element kan vara vad sjutton som helst. Så därför ger vi oss i kast med några exempel innan man reder ut, allt för liksom akademiskt vad som definitionen av element skulle vara. Så att, låt oss ta en mängd. Vi kan ta mängden länder i Europa. Det här skulle då vara en mängd. Mängder betecknas med stor bokstav oftast. Jag kallar den för E, kanske. Som i mängden länder i Europa. Den skulle då innehålla till exempel Sverige, ett land i Europa, Finland, Norge, Tyskland. Ja, en himla massa. Och varje sån här kallas då för element. Men för att tala om att det här är en mängd så använder man då vissa symboler. Och symbolerna som används för att tala om att det här är en mängd, det är sådana här måsvingar som också användes i ekvationssystemslösning. Men här används de för att beteckna att det här är en mängd. Det första begreppet man ska ha koll på är att de här behövs för att klargöra vad som är en mängd. Och en mängd kan ju då i princip innehålla vad sjutton som helst. I det här fallet var det länder, men det kan lika gärna vara kläder, det kan vara husdjur, det kan vara möbler. Det kan ju också vara tal, olika sorters tal. Så jag tänker att bara för att klargöra de här grejerna så visar jag i GeoGebra att vi kan skriva in mängder om vi vill. Så jag skriver in mängden länder i Europa, eller rättare sagt, jag skriver inte in alla. Man börjar med att skriva mängdens namn lika med, och sen skriver man måsvingar. Vill man då att det ska vara någon slags ord så behöver man sätta citattecken runt det man tänkt ska ingå i mängden. Så jag skriver upp några exempel här. Vi kommer behöva dem nämligen när vi ska klargöra lite begrepp. Vad tar vi mer då? Österrike får ingå i mängden Europa. Vi har också Danmark, som jag nu inte har skrivit än. Vi fattar, vi kan lägga på hur många som helst. Nu är det här en mängd, och för en mängd så vill man kunna göra ett antal saker. Och rena beräkningar kommer ju kräva att man jobbar med mängder som innehåller tal. Och det är lite svårt att göra rena beräkningar av mängder, vilket är en av anledningarna till att mängder är ganska flummigt. Men man kan slå ihop mängder med andra mängder och få en större mängd till exempel. Men allt det där kommer lite mer klargöras i nästa video. Här är det istället fokus på ett antal
begrepp då. Och det första man vill göra, det är om man vill testa om något visst tänkt potentiellt element ingår i en mängd eller inte. Det gör man genom att skriva ett C med ett streck så att det ser ut som ett gulligt litet E, eller ett stort E skrivet på ett gulligt sätt. Den här utläses tillhör mängden. Dess motsvarighet eller motsats snarare är en likadan fast med en överstrykning, precis som i trafiken, eller för den delen lika med och inte lika med, så har man motsvarande i mängdläran. Så bara för att klargöra vad jag menar så utgår jag nu från mitt exempel i GeoGebra-inskrivningen här. De här symbolerna finns ju också klickbara här. Och för att testa de här begreppen så tänker jag att jag börjar med att kolla Sverige. Tillhör den mängden E? Och då svarar datorn ja, fast på engelska. Colombia, tillhör den mängden E? Nej, säger datorn. Argentina, tillhör den mängden E? Nej, säger datorn. Österrike, tillhör den mängden E? Ja, säger datorn. Den här symbolen används helt enkelt för att klargöra om ett begrepp, eller vad säger, någon slags potentiellt element tillhör en mängd eller inte tillhör en mängd. På motsvarande sätt så kan man börja använda symboler som nästan ser likadana ut, men som istället är varianter av bokstaven U, skulle jag säga. Det vill säga, den ser likadan ut men den har inte det här mittensträcket. Och sen finns det en variant av den där det är ett streck under. Så det ser ut som bokstaven U som har ramlat och UI som också har ramlat. Och de här funkar som så att det här är en, som det heter på mattespråk, en äkta delmängd till, eller bara en delmängd till. Och dessa ska då jämföras, tycker jag, för att de ska make nonsense, med symbolerna mindre än, som man är van vid siffror, och mindre än och lika med, som man är kanske van vid i siffervärlden. Så det är helt enkelt ett sätt att säga om mängder ingår i andra mängder, då är de så kallade delmängder. Så att jag tänker, för att klargöra detta, att jag skapar en ny mängd. Låt oss kalla den S, som i Skandinavien. I Skandinavien mängden får Sverige, Finland och, ingår Finland, det spelar roll, Danmark och Norge får ingå. Jag tror faktiskt Finland också ingår. Nu har vi två stycken mängder och frågan som man kan ställa då är, den här mängden S, kommer den lilla U E? Vilket betyder helt enkelt, mängden S som består av Sverige, Danmark och Norge, finns de också i mängden Europa? Ja, det gör de, därför att Sverige, Danmark och Norge finns alla där. Så här svarar datorn ja. Om vi då använder med strecket under så kommer den också svara ja. Därför att man kan se det som att mängden S är mindre än eller lika med mängden E. Lika med skulle hjälpa om de var exakt likadana, men mindre än inom citattecken då, det är inte mindre än, det är delmängd. Men mindre än, som jag väljer att kalla det, ses som att alla element som vi hade i mängden S finns också i E. Så därför är det sant att S är en delmängd till E. Nästa symbol är någon slags, ser ut som ett norskt ö. En ring med ett streck över. Det här är den så kallade tomma mängden, vilket helt enkelt är en mängd. Det är de här två måsvingarna för att tala om att det är en mängd. Men den har ingenting i sig. Det är en mängd utan element. Då kan man ju ställa sig frågan, är en mängd utan element en mängd?
Ja, det är det. I mängdläran är allt mysigt tillåtet. Så vi skulle kunna ställa frågan, den här tomma mängden, är den en delmängd till Skandinavien? Ja, säger datorn. Därför att en mängd som innehåller ingenting har såklart möjlighet att ingå i den här. Jag menar, vi kan lägga till ingenting till mängden Skandinavien. Och i någon mening finns det redan ingenting i mängden Skandinavien, vilket gör att tomma mängden är en delmängd till Skandinavien. Tomma mängden är också en delmängd till Europa. Tomma mängden är en delmängd till allting. Tomma mängden är dessutom en mindre än eller lika med tomma mängden själv, vilket innebär att de är precis likadana. Så här är det lika med tecknet som gäller. Tomma mängden, ja, vad har man den till? Ja, men det man har den till för att mängderna ska vara kompletta. Framförallt när man då börjar prata om delmängder så måste man alltid ha med den tomma mängden, för den är alltid en möjlig delmängd till andra mängder. Med det sagt så känns det som att man vill prata om de mängderna som har med tal att göra. För tal är ju nämligen någonting oerhört centralt i matten. Och de har ju då fått namn. De är helt enkelt, ja, de innehåller olika typer av tal, enkelt uttryckt. Så därför istället för att man ska rada upp alla tal hela tiden så vill man ha speciella namn på dem. Så det första man vill ha koll på, det är det som brukar kallas för stora N eller någon slags fetstilt N. Det här är de naturliga talen. Här är det ju lite omtvistat varför de är så naturliga, men det är alltså sånt som går att räkna till. Sånt som liksom finns som faktiska fysiska föremål. Tre hönor, 12 kycklingar, 17 katter. Alla tal, det vill säga heltal, som utgör grund för vårt räknande, är en del av de naturliga talen. Den här mängden tar aldrig slut. Den har oändligt med element. Efter den så kommer mängden som då på motsvarande sätt är någon slags fetstilt z, som är heltalen. Och när det gäller heltalen så skiljer den sig från de naturliga talen endast med att heltalen också är negativa. Det vill säga den här har punkt, punkt, punkt i båda ändar. Så att på mängdlärarspråk kan man då säga att de naturliga talen är en delmängd av hela talen, eftersom alla element i de naturliga talen också finns i heltalen. På motsvarande sätt kommer också de heltalen att vara en delmängd till de rationella talen, som då kallas för Q i den här beteckningen. Och rationella tal, det är bara ett fancy sätt att säga bråk, tal. Så här är alla tänkbara bråk, där man då har heltal i täljare och nämnare. De går ju såklart inte att få plats med på en smartboard, men vi fattar principen. Det är negativt, jag kör inte ens enligt någon slags ordning, utan jag bara radar upp. Men framför allt ska man ju då veta att bråktalen är sådana att vissa av dem som har samma täljare och nämnare innebär rent matematiskt att de är samma tal som ett heltal. Alltså kommer alla heltal finnas representerade i de rationella talen. Så heltalen blir en delmängd av de rationella talen. På motsvarande sätt är också de rationella talen delmängd av de reella talen. Och de reella talen, det är då dels alla bråktal som vi hade exempel på där uppe. Minus 4/5, 2/7 och så vidare. Men framförallt är det också de talen som inte går att skriva som bråk. Vad kan det vara för tal? Ja, men roten ur 2, typ exempel på ett
tal som inte går att skriva som ett bråk. Pi, definitivt inte möjligt att skriva som ett bråk. Ln 5. Alla andra rötter, tredje roten ur 46 och så vidare. Men som ni ser, mönstret här är att rationella talen är ju då en delmängd av de reella talen. För alla rationella tal är en del av de reella talen. Och slutligen i den här köckemöddingen så har vi C, de så kallade komplexa talen som man jobbar med i matte 4. De komplexa talen, enkelt uttryckt, är alla reella tal och alla tal som innehåller i. Och vad i hela friden är i? Ja, det är matte 4-lärarnas stora uppgift att tala om detta. Detta kan man ju då såklart illustrera. Som vi sa, man kan välja att rita en mängd i form av bara någon slags gullig liten ring. Det här är de naturliga talen. Men alla de var ju inneslutna i heltalen. Men alla heltal och därmed också alla naturliga tal var i sin tur inneslutna i bråktalen. Och alla bråktal i sin tur var inneslutna i de reella talen. Och alla reella tal var i sin tur inneslutna i de komplexa talen. Och den här typen av bilder är ju det som då nästa grej kommer att handla om. Det här är ett exempel på ett Venn-diagram där alla, i det här fallet, är det delmängder i varann. N är en delmängd till Z som är en delmängd till Q som är en delmängd till R som är en delmängd till C. När man då ska illustrera mängder så använder man ett slags begrepp som boken kallar för mängdbyggare. Det vill säga, så som jag gjorde i GeoGebra så skrev jag som in allting som ska ingå i en grupp, eller jag säger en grupp, en mängd. Men det är väldigt opraktiskt, framförallt när man har stora mängder. Så då har man istället det här systemet. Man börjar med att tala om att det är en mängd. Men istället för att rada upp alla element här så säger man vad elementen ska heta. Det vill säga man behöver någon slags variabel som kännetecknar. Det kan vara en variabel, det kan vara två variabler, men vi håller oss till en. Sen kommer ett streck och sen kommer någon slags villkor för variablerna. Så här är då alla variabler. Så det här strecket funkar liksom bara som en skiljevägg som säger att det här är alla variabler som uppfyller villkoren. Och det här ser ju såklart superflummigt ut. Det här måste ju konkretiseras om någonting ska bli vettigt. Men till exempel, det här är mängden x som är sån att xen tillhör de naturliga talen. Så här står det på mängdspråk att vi har nu gjort den naturliga talen mängden, men jag vill inte ha hela de naturliga talen. Jag vill bara ha de som är mellan 5 och 9. Så den här mängden skulle då vara lika med de naturliga talen, men vi har klippt sönder dem. Så vi har börjat med 5 och slutar vid 9. Så det här kompakta skrivsättet gör då att man kan skriva stora mängder på ett väldigt förhoppningsvis kompakt sätt. Det svåra är att kunna läsa det, att förstå att det här syftar på alla såna här x i det här fallet som är naturliga tal och ingår mellan 5 och 9. Men sånt här kan ju se apkrångligt ut. Bara för att ge ett exempel på hur krångligt detta kan vara. Om vi på mängdspråk vill prata om rektanglar. Rektanglar som har en omkrets som är 40 till exempel. Om jag vill ha en rektangel, alla rektanglar som har omkretsen 40. Ja, det skulle då vara detsamma som att säga att de två sidorna plus en kopia av de två sidorna skulle tillsammans bli 40. Så det här skulle då bli mängden
rektanglar med omkrets 40 skulle på mängdspråk vara två sidor, alltså två variabler, sådana att de två sidorna tillhör de reella talen, för vi får inte ha några in, då blir det ingen rektangel. Och dessutom så ska vi ha två stycken av den ena sidan, två stycken av den andra sidan, ska tillsammans bli 40. Så för den som tycker om mängder så står det här just nu rektanglar med omkretsen 40. Eller rättare sagt talpar som vi kan tolka som rektanglar. Mer än så här tänkte jag inte man skulle säga, utan det handlar väldigt mycket om att köpa de här begreppen och att förstå i någon mening att det är väldigt mycket en fråga om att hålla tungan rätt i mun för att tolka de här symbolerna. Så man får helt enkelt plugga lite glosor för att det här ska kännas naturligt. Beräkningar på mängder kommer i nästa del.